Då träffar vi Linus Henriksson efter Pixbos 6-4-seger. Till att börja med, hur var det att vara tillbaka i Sparbankshallen? Jo, det är ju alltid trevligt att vara här och just nu känns det helt okej som segrare också, måste jag säga. Du har varit borta en tid från spel med en skada och första matchen idag på länge. Hur känns det i kroppen? Ja, det har väl känts bättre om jag säger så, men jag klarar mig hela matchen i alla fall och det är ett styrkebesked och nu är det nog bara att köra på, tror jag. Om vi då kikar på det som hände här idag, en ganska så trevande inledning för att vara snäll från Pixbos sida. Ja, exakt. Jag vet inte riktigt om vi var nog förberedda på Varbergs press, men kanske inte riktigt så hårt som den ändå kom till slut. Och vi blev lite på hälarna och då hade vi den starten som det blev. Vad sa David Jansson till er i periodpausen mellan första och andra? Ja, det var väl mest frågor om någon av oss hade gjort något som vi hade pratat om innan matchen. Men ett par ändringar så löste det sig ganska så väl. Vi la märke till härifrån att ni skiftade kant med era backar. Martin Östholm bland annat flyttade över på vänsterkanten lite mer än vad han spelade i första. Var det ett medvetet val från Jansson? Ja, exakt. Vi försökte komma felhockade då med backarna och möta Varbergs press. Och det funkar ju betydligt bättre än i första perioden och det gav ju resultat i slut också. Vad säger du om Varbergs insats som ligger ett par poäng efter er i tabellen? Nu ryckte ni ifrån dem lite då. Vad tror du om deras chanser framöver? Nej, alltså de sliter ju verkligen för varann och man märker ju idag varför de tar sina poäng liksom. Det är ju ett väldigt tufft lag att möta och jag tror absolut de kan nå en topp 4-placering. Och för Pixbos del är det guld som gäller? Ja, det är det väl. Ni saknar några spelare idag och ändå vinner ni borta mot serietrean. Det är ju ett styrkebesked att ta med sig såklart. Ja, absolut. Vi har ju inte haft fullt lag på ett tag nu och då har väl kommit ett par förluster på köpet också. Men ja, nu har vi två raka segrar så nu bygger vi vidare på det här. Bra kämpat och välkommen tillbaka i spel. Tack så mycket.